straff som nu väntar för Moa Strid. Två mål gjorde hon i kvartsfinalen. 9 i gruppspelet. Och nu kan hon ge Västergötland ledningen. Alice Green till Elius. Räddar! Ja, bra försök av Noah. Kommer in på kant och vill lägga den 30-40 cm upp vid stolpen. Och vilt jubel på hemmaläktaren. Det är ju Stockholms län här nu som arrangerar. Ja, men såklart. Men det här är ju en direkt av, kan ju bli faktiskt en direkt avgörande räddning av Alice Green Tivelius där, som gör det mycket bra. Kommer ut och möter skytten och gör sig stor. Hur mycket växer då Alice? Hon får göra den där räddningen. Ja, men det är klart. Nu är hon ju verkligen inne i matchen. Båda mål.